Tjenare mina damer och herrar och hjärtligt välkomna tillbaka till kanalen. Innan vi börjar så vill jag bara säga hur tacksam jag är för att den här videon faktiskt kom ut på kanalen. För att förra veckan så höll min kära dator här på, som vi spelar in på nu, att krascha. Men så att det var en återställning och en hårddiskportagning senare så överlevde den. Det enda jobbet är att jag nu behöver inställa om allting på nytt. Men som tur är så hade jag jättemycket tur så att det inte påverkade kanalen. Och idag ska vi spela ett spel som jag kallar det, ett spel som jag tycker är mest synd att jag aldrig fick spela när jag var liten. Och ett spel då som jag önskar att jag hade fått köra när jag var liten, nämligen Snobben Hitta snuttefilten Karl. Och jag älskar Snobben. Har alltid gjort det. Kommer alltid att göra det. Jag ska villigt erkänna att jag mer har vuxit upp med de tecknade filmerna med Snobben då, än med faktiskt serien. Även om jag läste serien till och från när jag var liten. Men jag älskar Snobben. Speciellt musiken i Snobben är för jävla bra. Så nu ska vi då spela. Jag ska bara kolla här så att vi kan förstora kameran lite till. Så. Nu tror jag det ska. Ja, eftersom att datorn så här kraschade så måste jag ju ställa in allting det här på nytt. Vi kör svenska. Bra. Snobben Hitta snuttefilten, Karl. Välj mellan att spela med Gullan eller mig. Klicka på en av oss för att välja. Hör han. Bra val! Tillsammans är vi oslagbara. Har du redan valt en snobben? I så fall kan du klicka på honom och fortsätta spela där du slutade sist. Eller är det kanske första gången du spelar? Välj i så fall en snobben nu. Rent tekniskt sett så är det inte första gången jag spelar. Jag har spelat igenom hela det här spelet för ungefär ett och ett halvt. Eller jag vet inte riktigt. Antingen så var det förra året i höstas. Eller så var det förra. Jag är inte riktigt säker. Men eftersom det här är nyinstallerat. Faktum är att då spelar jag det då med en isofil. Nu har jag faktiskt spelat också i en fysisk kopia. Som jag faktiskt köpte inplastad. Men vilken snobben ska vi ta? En sak som inte har någonting med något att göra, så det kanske är lite konstigt att jag tar upp det nu. Men tidigare idag så blev jag så jävla sugen på att köra Mysteriet på Greveholm. Jag vet inte riktigt. Om ni tycker att jag ska spela Mysteriet på Greveholm, det första Greveholm då, i december, för det är ju inte så hela långt kvar till december. Så kommentera och likea. Så kanske jag kommer göra det. Vem vet. Men vilken snobbe ska vi ta? Vi tar snobben med swag. Det här kommer att bli ett fantastiskt spel. Snobben med swagbrillor. Låt mig tänka. Lisas mamma är 2 år yngre än hennes far. Och 24 år äldre än Lisa. Hur gammal? Vilken katastrof, Karl. Min mormor kommer på besök. Hon avskyr min snuttefilt. Vad ska jag ta mig till? Det är väl bara att gömma den. Du känner inte min mormor. Hon skulle hitta min snuttefilt oavsett var jag gömmer den. Men lämna snuttefilten här då. Här är den trygg. Ja, jag kan åtminstone besöka den när jag vill. Okej då. Oroa dig inte. Här är den i tryggt förvar. Men inget ont kan väl hända den på ditt skrivbord. Min snuttefilt kommer att sakna mig. Det är jag säker på. Det gäller ju bara några dagar, Linus. Sen får du tillbaka den. Men hallå, det där är oschysst. Hur tror du att mormor kommer känna sig när hon inte får ta ifrån Linus hans snuttefilt? Min dumma brorsa har faktiskt gömt sin ännu dummare snuttefilt hos lille Karl. Det var intressant. Ska det vara liksom Red Harry? Ah? För det är inte hon som har tagit filten. Var tog Linus snuttefilt vägen? Den låg ju här alldeles nyss. Och jag som lovade honom att jag skulle vaka över hans snuttefilt som en hök. Typiskt. Lovade du det off-camera? Kan du hjälpa mig att hitta snuttefilten? Jag Om du klickar här
så kan du spela spelet på svenska. Om du klickar här kan du spela spelet på engelska. Här kan du reglera volymen. Om du klickar här stängs musiken av. Om du klickar här avslutas spelet. Om du vill fortsätta spela klickar du på snobben en gång till. Här sparas alla spel som du redan har hittat. Här sparas alla saker som du kan ha nytta av senare i spelet. Genom att klicka på snobbometern ser du hur snobben mår. Här avslutar du spelet. Sa han inte avsluta spelet två gånger? Skitsamma. Ni kanske undrar varför rösterna låter så gamla. Det är för att det är samma röster som i... Nu har jag inte den VS tillgänglig här. Men det är samma röster som i Parlamounts VS-filmer. Så det är Leo Hallerstam som Carl. Han gjorde faktiskt också Carl i Eurotrolls lite mer kända dubbning. Och så är det då Draco Malfoy, alltså Lucas Kryger, som Linus. Therese Reutersvärd. Reutersvärd, jag vet inte riktigt hur det uttalas. Jag tror det är Reutersvärd som Gulla. Maria Rydberg som Peppiga Pia. Och någon som heter Peter Pettersson som Leonardo. Jag vet inte fan om det är. Om du kollar på den här videon, Peter Pettersson, får du gärna skriva i kommentarerna. Skitsamma. Vad ska vi börja med då? Och trycka på. Åh, det där är bara några brev som jag har påbörjat. Till en viss flicka med rött hår. Nämns hon någonsin vid namn någon av specialerna eller i serien? Och någon som är bättre snubbe fantast än jag vet, säg till. Ja, det var ju då. Varför kan man inte kolla i den här? Åh, resultaten från förra årets baseballsäsong. Det var minsann en säsong som hette duga. Det är de minst ni förlorade, för det är en running gag. Vart kan Linus Snuttefilt ha tagit vägen? Det är ju en running gag att de alltid förlorar. Är det inte typiskt? Jag lyckades till och med tappa bort saker som bara ligger på mitt skrivbord. Har du tittat under skrivbordet? Nej, men... this is the story of my life. Hur i hela friden har en store hundinis hatt hamnat här? Det finns ingen anledning att lägga den här. Bra! Här lägger jag alla saker jag kan behöva när jag letar. Det fanns inget mer man kunde trycka på här inne så vet jag minns. Under sängen har jag redan tittat. Så var det. Snuttefilten kanske ligger i vardagsrummet. Ja, nu sitter du och kollar på tv och röker cigarr. Snuttefilten måste ju vara någonstans. Så. Vad sjutton kan den där rackaren snuttefilten ha tagit vägen? Här finns en hel massa grejer, men ingen snuttefilt. En kristallkula. Ja, bra! Var då kan inte kulan rulla iväg. Ingen reaktion. Ska inte svara. Välkommen till TV. Idag har vi tyvärr skit på bilden. En referens till Sunes sportlov. Vad sjutton kan... Ja, det var hans huvud. Ingefärsdricka. Snobbens älsklingsdryck. Låter det gott, tycker ni? Ingefärsdricka, jag vet inte fan alltså. Nej, här finns det, det var den. Det var den lådan, ja. Förlåt. Kan man trycka på den? Nej. Just det, man måste vänta på att han blir Houdini. Snobben mår bra. Houdini, inte Houdini. Snobben mår bra. Snobben mår bra. Ska vi gå in till Sally? Jaha. Fan vad roligt att hon från Nightmare Profits. Så hade jag suttit där och George Washington. George Washington var en stor man. Hej, Kura. Han hade säkert måste det vara. En... Jag är jävligt dålig på att uttala namn, förlåt. Men inget
som jag känner till i varje fall. Såg ni att det låg massa tygbitar där inne? Det är lite foreshadowing kan man säga. Jag tror man ska gå ut i hallen. Om jag inte har helt fel. Ja, det skulle man. Vart kan Linus Snuttefilt ha tagit vägen? Nu ska jag man ju då... fattar inte. Nu ska man ju då lura. Men jag tänker att det inte är filten, upp. Det där är inte filten. Även om det så ska ta veckor så ska jag hitta Linus Snuttefilt. Det ska jag. Det duger ju inte med vilken gammal halsduk som helst. Jag behöver en snuttefilt. Solglasögon. Swagbrillor. Såna där solglasögon kommer väl till pass ibland. Ja. Om man till exempel vill maskera sig. Eller bara jag cool. Man kan inte gå ut genom dörren än, så är det ja. Vi ska gå in i köket. Och kom där så kollar vi vad som händer i köket. Eller han gör en pizza kanske han gör, jag vet inte fan. Han gör någon mat. Nej, pannkakor kanske han ska göra. Min knäppa hund gör knäppa saker igen. Det gör aldrig min hund. Fan vad jag älskar musiken. Jag älskar pizza bara när han gjorde det, så var det ja. Göra lite piazza. Lite piazza. Jag vill göra. Jävlar. Jävlar, jag kan äta tre pizzor bara så på en gång. Det kan fan inte jag. Då får jag ont i magen. Det där är... Varför kan inte min hund vara normal? Det har jag faktiskt frågat mig om min hund också. Snobben, kom och ge mig snuttefilten. Milda makter, jag står inte ut längre. Snälla hjälp mig att fånga snobben. Klicka här om du behöver hjälp. Klicka här om du vill göra spelet enklare. Klickar du här blir spelet ganska svårt. Vi kör hardcore. Se upp snobben. Nu börjar spelet. Tipsen också. Snobben. Ja, du klarade det. Du klarade det. Toppen. Skulle det där vara svårt? Bitch, please. Äntligen. Men det är ju bara en servett. 17 också. Förresten så vet du mycket väl att när jag säger sitt så är det meningen att du ska sitta ner. Snobben, sitt! Varför kan inte min hund vara normal? Han satte sig. Åh, den stora hundini! Den stora hundinis trolleriföreställning. Och där är ju Peppa Pia. Jag vet inte. Och hennes halsduk. Jag har... Det där är... Kom, det är dit vi ska. Jag fattar att jag har liksom... Jag vet inte varför, men Peppa Pia har alltid varit min favorit. Peppa Pia? Va? Hallå, vad är det som händer? Släpp ut mig. Ja, jag älskar Maria Rydberg, men hon passar inte riktigt som en karaktär. Men hallå, sätt ihop mig igen, genast. Är du galen? Åh nej, det kan inte vara sant.
Vi måste hjälpa Peppa Pia omedelbart. Nå, låt oss se om vi kan fixa det här. För att sätta ihop Peppa Pia igen, måste du klicka på en av pilarna. Då byter kroppsdelen bakom luckan plats med kroppsdelen ovanför eller bredvid. Vilket det blir beror på åt vilket håll pilen pekar. Du ser vilken kroppsdel som döljer sig bakom luckan genom att klicka på handtagen. Mm. När du har satt ihop Peppa Pia igen öppnas alla luckor automatiskt. Vill du att spelet ska vara enklare? Klicka här i så fall. Klickar du här blir spelet ganska svårt. Vi kör hardcore till att börja med, men om det är för svårt så går jag över till lättsnobben. Ja, just det, där ljudet hade jag fan glömt. Vilken röra! Kom igen, skynda dig på! Du har ont om tid! Kom igen nu för fan. Det tog tid. Tiden är ute. Och nej. Men hallå, inte en gång till. Det är din uppgift att sätta ihop Peppa Pia igen. Du måste klicka på en av pilarna för att flytta på en kroppsdel. Då byter kroppsdelen bakom luckan plats med kroppsdelen som pilen pekar på. Klicka här om du vill se vilken kroppsdel som döljer sig bakom luckan. Vi är snabbare nu. Men jag måste... Stopp där, Kalleponken! Vad gör du? Är du galen? Nej, men jag behöver Linus Snuttefilt. Men stopp och belägg! Det där är ju inte Linus Snuttefilt. Varför skulle jag ha Linus Snuttefilt runt halsen? Det är ju min scouthalsduk! Jag har fått nog! Kom igen, snobben, så sticker vi. Men Kalleponken... Stackars Kalleponken, han är alltid så förvirrad. Nu har vi tittat överallt. Vi har till och med besökt den stora Houdini. Oh. Var i hela världen kan den där snuttefilten vara någonstans? Kan man ta den och sätta på honom? Alltså inte sätta på honom utan sätta dem på honom. Den hör inte hemma här. Nej, man kan inte få så att han får sobero. Snobben! Eftersom du är en jakthund så borde du hjälpa mig att jaga rätt på snuttefilten. Vad är det han äter? Är det popcorn? Kan man gå in i köket nu tror jag? Och kika lite.
Var kan Lille Snuttefilt vara? Jag fattar ingenting. Snobben är nöjd. Fan vad gött. Snuttefilten kanske ligger någonstans i köket. Konservburkar. Det har jag inte så mycket användning för just nu. Nej, det är att han är så förvånad över att det är konservburkar i köket. För det har, jag har ju aldrig sett konservburkar i köket. Nu ska jag ta honom i kylen. Så fånigt. Vad i fridens namn skulle Linus Snuttefilt göra i kylen? Jag vet inte fan, kanske får han en macka eller två. Jag vet inte hur det känns att vara en filt. Inget där. Varken en pizza eller någon borttappad snuttefilt. Nu ska jag ta kylen. Jaha. Jag tror det var... Se, vad är det man ska göra nu? Är det hur man ska sätta brillorna på honom? Okej, jag tittar i vardagsrummet en gång till. Ska man sätta dem på honom nu? Eller... Snobben! Eftersom du är en jakthund så borde du hjälpa mig att jaga rätt på snuttefilten. Det finns ingen anledning att lägga den här. Ingefärsdricka, snobbens älsklingsdryck. Åh, det är bäst att vi inte stör Sally just nu. Nej. Just det, jag kommer ihåg det. Jag har för mig att man aldrig använder den i hela spelet. Det är lite konstigt för de etablerar ju att det är hans favoritdryck. För då kan man ju tänka sig att man skulle ta den och stoppa den där i. Men det kan man inte. Så vad är det man ska göra nu? Jag har hälften. Åh, det är bäst att vi inte stör Sally just nu. Ja, solglasögonen gör ju ingen nytta när man sitter hemma och ugglar. Oj fan, nu vet jag vad man ska göra. Jag vet vad man ska göra, man ska dra ut kontakten. Var där. Snobben! Så ska man göra. Eller inte. Nej, det var inte så man ska göra. Eller, man kanske ska gå in i sitt rum igen. Det var ett tag sedan jag spelade nu. Det var ju kanske typ två år sedan jag spelade. Så jag vet inte. Jag kommer inte ihåg allt. Snobben! Eftersom du är en jakthund så borde du hjälpa mig att jaga rätt på snuttefilten. Hallå, in. Och just det, och nu ligger den på bordet typ sig. Men vad i fridens namn? Det är ju mitt lånekort. Vad konstigt. Det låg inte där förut. Någon måste ha lånat mitt lånekort utan att be om lov. Kanske samma person som tog Linus snuttefilt. Det är nog bäst att jag tar en sväng till biblioteket. Ja, just det. Ja, just det. Man kan inte gå ut så utan... Ja, just det. Den här musiken. Jaha. Det där ljudet är vuxna. Kan man ta den? Ja, just det. Och det är nu man ska ha solbrillorna. Jag vet inte fan hur ett par fucking glasögon kan... Snobben! Kan få en att... Egentligen så vill jag fråga vem som lånade böcker med mitt lånekort. Men det är ingen här just nu. Och... Lyssna, för jag menar, om jag skulle sätta solglasögon på min hund och ta med henne till affären så skulle de fortfarande säga att det är en hund och kasta ut henne. Så att, men det är för sig, det är ju tom logik. Vardagspsykologi! Gullans favoritbok!
ytterligare saker tror jag för att få henne att vara lite red herring. Låt mig se. Jag kanske kan hitta någon där inne som kan hjälpa mig. Gillar den musik. Bara ta bort den. Här inne verkar inte vara något på gång idag. Typiskt. Jag har ett jätteproblem och min hund roar sig kungligt. Nå, då går vi väl tillbaka till lånedisken. Vad fan? Var kan bibliotekarien hålla hus? Bra! Då tar jag mig en titt där borta. Det är ju jag. När jag var... Eller ja, jag hade inte så rätt hår. Men annars så är det typ jag när jag var 13. Hallå? Fröken bibliotekarie? Hon är inte här! Det är så mycket man kan klicka på. Men jag skulle inte hit, jag skulle... Okej. Då går vi väl tillbaka till lånedisken. Jaha, det var inte där. Det var dit. Bra. Skit på dig. Jag vet inte varför jag sa det. Ja, just det, där sitter han och bajsar. Det är någon bok. Nå, då går vi väl tillbaka till lånedisken. Var kan bibliotekarien hålla hus? Låt mig se. Jag kanske kan hitta någon där inne som kan hjälpa mig. Jag kommer inte riktigt ihåg vad man ska göra här. Fan. Ja, jo alltså, jag ville bara fråga om någon har lånat några böcker med mitt lånekort. Jaha, tack så mycket då. Hon är gullig. Så enligt bibliotekarien så var det en liten flicka här som lånade massa böcker med mitt lånekort. Böckerna som flickan tittade i ligger fortfarande kvar på bordet som hon satt vid. Bibliotekarien minns inte riktigt var flickan satt, men hon kom tydligt ihåg en av böckerna som låg på flickans bord. Snälla hjälp mig att hitta rätt bok. Yes. Den ligger på något av de här borden. Vill du att spelet ska vara enkelt? Klicka här i så fall.
Det beror på om man om tid på sig. Om du vill att spelet ska vara lite svårare så klickar du här. Vi hittade den. Bibliotekarien gav följande beskrivning av boken vi letar efter. Den här boken handlar om en trasig dator. Om du inte minns vilken bok vi letar efter så klickar du här. Trasig dator. Det. Nu sätter vi igång. Handlar det om min dator i lördags då? Nej, det var inte den. Det var ju cyklogboken. Gör du med huvudet eller? Nej, det är rödluvan. Kom så tittar vi om boken vi letar efter ligger här. Nej, det var en uggla. Och det är Pepe Gapia som av någon anledning svingar i djungeln. Här har vi den. Hjälp! Min dator har fått virus. Jag fattar inte riktigt hur det där var svårt. Det där är rätt men, bok! Jag klagar inte. Jag klagar inte alls. I så fall är det där bordet som den mystiska flickan satt vid. Aha! Här ligger ju flera böcker. Här har vi återanvända stuvbitar. Ett enkelt sätt att tillverka tygdjur. Och använda stuvbitar. 1000 tips för den sparsamma husmoden. Och nej! Om det var här filtjuven satt så måste... Men vad är det där? Sallys hårband! Åh nej, Sally! Kom igen, snobben, sätt fart! Vi måste skynda oss hem och rädda snuttefilten. Hoppas bara att den inte har blivit ett tygdjur redan. Jaha, Sally har redan gått härifrån. Oj, oj. Jag hoppas att vi inte hittar de sorgliga kvarlevorna av Linus snuttefilt här inne. Det skulle han aldrig överleva. Men, kanske har vi tur att hitta snuttefilten helt oskadd och i tryggt förvar. Jag hoppas verkligen att allt kommer lösa sig till slut. Men, vad är det där? Där borta, där ligger det ännu en tygbit. Helt sönderklippt. Jag hoppas innerligt att den inte kommer från Linus snuttefilt. Där är ännu en tygbit. Mm. Milda makter, ytterligare en bit tyg. Där sitter snubben och chillar. Tyget verkar bekant på något vis. Det där är jag på fredag. Förutom den här veckan då, för det är... Den här veckan är jag faktiskt ledig både idag och imorgon. Milda makter! Ytterligare en bit tyg! Ja, det kanske känns konstigt att man säger både idag och imorgon eftersom att... Vi testar fredag, om bitarna passar men, ihop! Jag här kan du vara snäll och passa ihop bitarna? Jag mår inte så bra just nu. Det spelar ingen roll. Ge inte upp bara. Försök med en annan tygbit. Jättebra! Jag är ju The Puzzle Master. Kolla, den passar! Enligt min mamma så kunde jag bara genom att titta på ett pussel avgöra, när jag var liten, avgöra om det saknades bitar. Det kan jag inte idag, 2021. Sådär, nu är vi klara! Och vet du vad? Det var inte Linus snuttefilt, utan mammas finduk. Gissa om jag är glad! Hur som helst, då borde vi försöka få tag i Sally. Hon kanske såg eller hörde filttjuven. Men var kan Sally hålla hus? På dataläge kanske? Så knyter du hårband. En av Sallys hjälp dig självböcker. En bok om hur man gör söta tygdjur av överblivet gammalt tyg. Vad har du för att man kunde trycka på dem? Det kunde man inte. Nu ska vi till datalägen. Men, vad är det där? Åh, en vägbeskrivning. Ja, just ja. Om jag minns rätt så åkte Sally till datalägret idag. Jaha. In i skåpet med dig. Låt oss genast gå till busstationen. Härifrån kan vi åka till Sallys läger. Kom igen, snobben! Jag var också på lägen en gång.
Det där är bussen som går till sommarlägret. Undrar vad busschauffören är. Han är väl och dricker öl. Nej, jag skojar bara. Hoppas inte det. Toppen! Snobben blir säkert en utmärkt busschaufför. Men det måste man äta om jag hade sett min hund. Det hade nog inte blivit bra. Hallå? Den hör inte hemma här. Ska vi köra? Jaha, nu vet jag. Där kan man sätta den. En vägbeskrivning till sommarlägret. Nu bär det iväg! Jag är glad att jag åkte i huvudvärk innan inspelningen, för annars hade jag antagligen ljudet på det högre. Det bästa du kan göra är att hjälpa snobben att hitta vägen till Sallys sommarläger. Här är vi, på samma ställe som bussen står. Och där är lägret. Vill du att spelet ska vara enkelt? Klicka här i så fall. Om du klickar här blir spelet ganska svårt. Jag vill också, så här mitt i avsnittet, eller vet inte det kanske, så vill jag också be om ursäkt ifall ljudet är lite konstigt, om mikrofonen kanske är låg eller ljudspelet är för högt. Men som sagt var så har min dator nyligen återställt, så att jag har inte riktigt fått få ordning på alla inställningar än. Men jag ska experimentera lite i veckan, så nästa vecka så kommer det troligen vara tipptopp igen. Om inte redan är tipptopp nu, vill bara ha det sagt. Kanske borde ha sagt det i början av videon. Vi kör hardcore. Klart förstått! När du klickar på en av bilarna kör bussen iväg. Snobben stannar i varje hörn. Det är din uppgift att välja åt vilket håll han ska fortsätta köra. Klicka på pilen som pekar åt vänster om du vill att han ska svänga åt vänster. Och om du vill att han ska svänga åt höger, ja då klickar du på pilen som pekar åt höger. Fattar. Om snobben ska köra rakt fram, men man vill klickar du här. Då? Vad tycker man för då? Förresten, om du klickar på pilen som pekar åt vänster, så svänger bussen förstås åt vänster sett ur busschaufförens perspektiv. Det kan vara lite förvirrande. Och det går inte heller alltid att köra ner för en gata i den riktning du skulle vilja. Pilarna visar att du endast kan köra på gatan i den riktning som pilen pekar. Nu bär det iväg! Åt vilket håll ska bussen köra? Klart för start! Det är inte så jättemånga. Jaha, nu fattar jag vad de är. Okej, fortsätt rakt på. Man får liksom vrida huvudet lite så att man är där bussen är. Jajamän. Hjulen på bussen. Jag tror att det är rätt hållbar. Det är tomt, va? Jag tror det är rätt hållbar. Okej, fortsätt rakt på. Vart vill du åka? Det där är fel väg. Är det? Titta på skylten. Tillträde förbjudet. Förlåt. Vart vill du åka? Det där är fel väg. Bra! Vadå bra? Det var ju fel håll. Klart för start! Bra! Man får lägga huvudet lite åt snedet inåt.
Vart vill du åka? Det där är fel väg. Klart för start. Snälla lite grann där för att klara det. Det här är skämmigt. Kom igen, snobben. Här kan vi hitta Sally. Uh-huh. Hon kan nog berätta för oss vad snuttefilten är. Sally måste vara i något av de här rummen. Här kommer ingen komma in. Vi letar bara efter min syster. Hon ska vara här inne någonstans. Det bryr jag mig inte om. Försvinn. Men... Tis, meddelandet slut. Jag tror inte att jag vågar försöka smita förbi honom. Kan du kanske hjälpa mig att avaktivera roboten? Jag upprepar. Försvinn. Milda makter. Den här oförskämda plåtburken ger mig ett nervöst sammanbrott. Jag upprepar. Sluta, försvinn. Som sagt var, för att få komma in i det här rummet måste du först visa vad du går för. Om du vill ha ett lättare träningspass klickar du här. Om du vill att träningspasset ska vara lite svårare klickar du här. Din uppgift är att finna en väldigt specifik Linus och klicka på honom. Aha. Du kommer att föra exakt vad han har på sig. Om du råkar glömma bort beskrivningen av Linus klickar du här. Så, lyssna nu noga. Yes, sir. Vilken figur har på sig en röd T-tröja och gröna byxor?
titta noggrant en gång till. Lyssna nu noggrant för att höra hur T-tröjan och byxorna ska se ut. Klicka sen på rätt figur. Vilken figur har på sig en röd T-tröja och gröna byxor? Röd T-tröja. Just det! Nå, nu ska du få en ny uppgift. Lyssna noga nu. Vilken figur har på sig en röd T-tröja och vita byxor? Utmärkt! Nå, nu ska du få en ny uppgift. Lyssna noga nu. Vilken figur har på sig röd T-tröja och ljusblå byxor? Röd T-tröja. Bra, du klarade det! Nu måste han släppa in oss. Säg mig, Stål, kan du se Sally här inne någonstans? Ja? Jag ber om ursäkt. Jag trodde att du var min lilla syster. Du har inte möjligtvis sett till min lilla syster Sally? Nej. Du har inte möjligen sett en liten flicka vid namn Sally? Nej, nej. Nej, nej. Titta! De har ett ritspel på den här datorn. Känner du för att rita en teckning? Om vi ska fortsätta att leta efter Sally, så klickar du här. Nu ska vi se hur det här fungerar. Ja, just det. Aha, aha. Livet är grymt. Vi står här ute. Glömmer du. Kom igen nu. Jag är hiphoppare. Jag rappar. Du snappar. Kom igen, nu går vi till stan. Där äter vi en banan, yo. Nej. Är du Franken? Nej, han brukar ha blått på sig, va? Kul, men nu fortsätter vi. Aha, aha. Gillar den gubben? Den gubben. Det är förresten här vi lägger alla spel som du hittar under vårt äventyr. Om du klickar här, går du tillbaka till föregående fönster. Busschauffören, ja. Bokjakten. Så vi har tre spel kvar att hitta. Fånga bigeln. Ja, då fortsätter vi då. Var kan man gå? Aha, aha. Jag kommer inte vara hemma, skulle gå. Bra! Nu kan vi leta efter Sally. Hej Sally! Ritar du? Jag menar, så fint du ritar. Och med kritor. Självklart, varför inte? Det går mycket fortare än med datorn. Lite mera grönt här. Jag ska ge teckningen till mamma. Hon blev så glad när jag bestämde mig för att åka på datorläger. Du Sally, du råkade inte händelsevis se någon ta Linus snuttefilt från mitt rum. Jo då, det var jag som tog den. Du? Självklart, alla vet ju att Linus är helt hjälplös utav sin snuttefilt. Fullständigt förstörd, paralyserad eller något liknande. Och var är snuttefilten nu? Jag skickar hem den till honom med expressbrev. Det är ett värdefullt föremål och borde vara framme i eftermiddag. Milda makter!
Blotta tanken på att Linus mormor kan öppna paketet får mig att känna mig alldeles yr. Jag måste genast skynda mig hem till Linus. Det var dataläget. Snobben, kan inte du kolla om paketet ligger i brevlådan? Jag vågar inte. Tomt! Åh nej, det kan inte vara sant! Linus mormor måste ha tagit filten och det är mitt fel. Vad är jag för en slags vän egentligen? Med tanke på hur mycket det går igenom... Jag borde kanske helt enkelt fråga om någon har varit och hämtat in posten från brevlådan. Med tanke på hur mycket det går igenom för att hämta filten så skulle jag säga att det är riktigt bra vän. Ursäkta mig så mycket. Du måste vara Linus mormor. Kom det möjligen ett paket till Linus i eftermiddagsposten? Åh, du var inte här i eftermiddags. Tack så mycket då. Och hej då. Paketet kanske lämnades till grannarna. Det är Leonard som är grannen. Eller hur? Hej, nu kommer jag bli copyrightad igen. Eller kanske inte finns copyright på Beethovens musik. Hej Carl, hej snobben. Du... Nej, det är fan inte Lucas Gregel. Vem är det då? Uncredited. Han är alldeles uppslukad av sitt pianospel. Jag som ville fråga honom om paketet. Var det där verkligen nödvändigt, snobben? Titta på mina noter. Nu ligger de utspridda över hela rummet. Jag beklagar verkligen, Leonard. Vi ska sortera upp allt igen. Jag lovar. Du hjälper mig väl? Snobben har verkligen rört till Leonards musik. Nu är det dags att ställa allt i ordning igen. Så här går det till. Det här är noterna som vi måste leta rätt på. Nu kommer du att få höra några av melodierna som svävar runt i rummet. Jaha. Får se om du redan har hittat Peter, dem. På en sekund. Nej, det var inte rätt. Har du glömt vilken melodi jag spelade? Jag spelar melodin en gång till om du klickar på mig. Om du vill att spelet ska vara ganska enkelt, klickar du här. Och om du vill att spelet ska vara lite svårare, klickar du här. Undrar varför inte hans röst är med? För jag menar, Peter Pettersson borde ju rimligtvis vara roboten. Som vi stötte på tidigare. Så jag undrar vem som är Leonards röst. Vi får... Det är ju inte Lucas Krieger, för han har för mörk röst. Och det har också Leo Hallerstam, så... Ingen aning, skitsamma. Vad... Om du klickar... Vi kör lite hårdkorn. Okej, lyssna noga nu. Hallå? Spelar du? Nej, det var inte den. Hallå? Fuck you. Lyssna noggrant en gång till. Toppen! Hallå? Fan! Fantastiskt.
tur! Sådär, nu är allt okej igen. Vilken tur. Nu kan jag fortsätta spela. Men vad är du här egentligen? Vi letar efter ett paket som innehåller Linus snuttefilt. Det var adresserat till Linus hus, men det fanns ingen där som kunde ta emot det. Jag tänkte att du kanske tog emot det istället. Ja, jag har då inte sett till något paket. Men du får gärna se dig runt om du vill. Jag hjälper dig gärna att leta, men först måste jag spela klart det här stycket. Ett pris för bästa tolkningen av Beethovens symfoni nummer 3. Wow! Och det på ett piano där de svarta tangenterna bara är påmålade. Ja just det, nu kan man gå ut i hans hall, va? Jag tar mig en titt i hallen. Vad skulle en person i medelåldern lägga ett paket? Där förstås! Jag kommer aldrig att förstå mig på hur vuxna tänker. Inte ens nu. Ingen aning, är det någon skotvättare? Åh, där ligger paketet! Toppen, äntligen! Tusen också, jag når inte. Kan du ställa dig på den? Vad gör jag nu då? Just det, man ska gå in till köket, vad har jag för mig? Vad är det förresten för något? Är det en ritning? Jag tror man ska gå ut i köket och hitta någonting. Jag är inte säker. Kom så kollar vi vad som händer i köket. Hmm. Just det, man ska spela någonting här inne så får man stegäven, tror jag. Eller är det här inne? Här finns inget av värde. Jag har börjat rota i andras kylskåp. Jösses! Absurt. Ska man inte gå in här? Jag svär att man skulle göra något här inne, men jag är inte säker. Nej, just det. Här finns inget av värde. Husan också. Jag når inte. En stege. Oj, den är verkligen tung! Utmärkt! Paket, jag är på väg! Leonard, snopen, jag hittat det! Jag har fått tillbaka snuttefilten, hurra! I så fall var det min mamma som hade snuttefilten. Titta, det följde med ett brev. Min lilla sötnos. Vad är det där? Sally skrev det. Vad var det? Det kom från ditt rum. Det lät inte så lovande. Ja, såklart. Åh nej! Snobben hade sönder Beethoven-bysten. Förlåt så hemskt mycket, Leonard. Okej, mamma. Vi ses sen. Först slappna av lite. Ja,
Jag kommer att få ta reda på vad som har hänt med Linus Snuttefilt. Vet du inte redan det då, bro? Nej! Var tog paketet vägen? Det låg ju här! Knappast förvånande att du har tappat bort det. Jag står inte ut! Jag står helt enkelt inte ut längre! I can't stand it, bro. Låt oss tänka logiskt nu, Carl. Vem kan ha tagit paketet? Kanske en viss mormor. Nej, min mamma förstås. Hon håller alltid på och plockar undan saker. Tyvärr har hon precis gått ut. Milda makter! Och vart kan din mamma ha tagit vägen? Ingen aning. Nu ska man gå in i köket och hitta hennes inköpslista. Här är Fanny. Som ligger här på golvet. Hur ska jag ta reda på vart Leonards mamma har gått? Kanske genom att läsa hennes inköpslista. Åh, en inköpslista! Den tar jag med mig. Vi måste hitta något som avslöjar vad din mamma kan vara. Kan man ge det till honom? En inköpslista? Jag har det! Min mamma har gått till affären. Hon glömde nog bara sin inköpslista. Då så, affären nästa. Det är bäst att jag tar med mig inköpslistan. Eller så kan ni bara vänta på hon kommer hem och upptäcker att hon har glömt inköpslistan och kommit hem. Jag menar, om hon glömmer inköpslistan går man hem. Ja, just det. Och nu ska man köra kundvagn. Jösses, den här affären är verkligen enorm. Någon som vill ha lite korv? Var försiktig! Kundmatspyramiden håller nästan på att rasa! Det låter nästan lite som Gunnar Emblad, rest in peace. Är de melonerna mogna? Inte minsta spår av Leonards mamma. Här finns bara en konstig fruktförsäljare. Det gäller att han känner igen sin egen hund. Jag har utan tvivel en väldigt konstig hund. Ja, lite slide så att säga. Där står en övergiven kundvagn. Jag undrar om den tillhör Leonards mamma. Jaha, ska man kolla nu? Är det så att de har ett... Prova med ett annat ställe. Där står en övergiven. Där står en övergiven kundvagn. Jag undrar. Ibland skulle det räcka med ett bra luktsinne. Du snobben, du kanske kan använda inköpslistan för att spåra upp Leonards mamma. Utmärkt! Snobben är Leonards mamma på spåret. Kom igen så följer vi efter honom. Nu jävlar. Då sätter vi igång. Åh, fan. Använd piltangenterna på tangentbordet för att styra mig åt vänster eller höger. Ja, men se upp så jag inte krockar med något och välter det. Vi förlorar mycket värdefull tid om vi måste plocka upp alltihopa. Om du klickar här, skynda dig och följ efter honom. Hallå. Hallå. Hinderbana. Men svänger han långsamt eller? Så
Alltså, du springer i något eller till inget fel för att du är så jävla långsam. Men jag tror det går bra. Jag tror, hoppas det i alla fall. Klarar jag det? Jättebra! Jag klarar det fan. Ursäkta mig, är du Leonards mamma? Jo, jag ville bara fråga om du möjligen har hittat en blå filt hemma i din hall. Nej, det var ingen skurtras utan ett värdefullt föremål. Jag förstår, snuttefilten ligger i köksskåpet. I så fall... så jättemycket. Kan inte tillbaka. Kom igen så går vi. Vi måste tillbaka till Leonards hus. Ja, jag ser då inte till Linus snuttefilt här någonstans. Och nu kommer den blåsa ut genom fönstret. Jag bara satt det. Det där är bara en skurtrasa. Konstigt att fönstret är vidöppet. Kanske har snuttefilten flugit ut genom fönstret. Åh, vilka dumheter. Snuttefiltar kan väl inte flyga heller. Jag borde nog ta mig en titt där ute ändå. Så synd. Filten låg inte under fönstret. Jaha, vad gör vi nu då? Snobben, har du någon aning om vart snuttefilten kan ha tagit vägen? Är det ingen färsticka? Jag ska bara kolla så att vi spelar in. Yes sir, vi spelar in. Och har gjort så i en timme till. Fan, om vi inte suttit där mer än en timme. Jag trodde vi började röma oss 2-timmarsträcket, men... en gul fjäder. Den har vi ingen användning för här. Ska man ge det till honom? Prova med ett annat ställe. Eller ska man lägga den i korgen? Bra! Lägg den i lådan. Vad fan är det här? En liten hjälm. Undrar vems den är. Bra! Då lägger vi den i lådan. Jag känner att vi börjar närma oss det värsta spelet i den här. Vart i hela världen kan den där dumma snuttefilten ha tagit vägen? Agentsnubben. Kan man ge dem till honom? Det finns ingen anledning att lägga den här. Woodstock den jäveln. Han tog filten. Åh, äntligen en expert. Han kanske redan har kommit på något. Bor snubben, eller bor Karl så nära? Det här kanske alla på grund av, vet du fan. Jag har aldrig liksom brytt mig om. Vad fan sa han? Utan tvivel har det här varit den mest krävande dagen i hela mitt liv. Kan inte... Tydligen finns snuttefilten någonstans där uppe i trädet. Helvete. Men hur ska vi komma upp dit? Åh fy fan, nu kommer det värsta delen av spelet. Toppen! Nu börjar det röra på sig.
Snobben och Woodstock vill flyga upp. Kan du hjälpa dem lite? Klicka på snobben och håll ner musknappen. Då kommer båda att flyga uppåt. Men var försiktig så att du inte fastnar i någon av grenarna, för då blir det helikoptersallad. Om du vill att flygturen ska vara... Kom så sätter vi igång! Jösses, jag är så glad att jag slipper ta mig upp dit. Fan, jag gjorde det för snabbt. Åh nej, det där blev riktigt kvistsallad. Vi är tillbaka, nu kör vi. Hur gör jag det? Klarar jag det? Oj, oj. Fucking gjorde jag det? Jag hoppas verkligen att filten finns där uppe. Annars blir jag tokig. Jag tror jag klarar det. Yeah! Jag klarade det enda grejen jag hade problem med. Jag kommer ihåg att när jag körde det här första gången så jag körde typ 100 miljoner gånger. Och nu klarar jag det på andra försöket. Fan vet. Hoppas jag i alla fall. Jag kan inte beskriva i ord hur glad jag är just nu. Vi kommer kunna klara det här kvället nu. Fan vad gett. Det är jag och Peter på högstadiet. Blomma. Paraply. Vad är det där för jävla djur? Vad är det där? Jaha, ja, där är den ju. Men det där är ju Linus snuttefilt. Där är den, äntligen. Vilken lättnad. Jag förstår. Jag tror att Woodstocks vän har tappat bort sitt paraply. Det var därför han tog snuttefilten. Här är du ju. Ja. Gött. Jag höll ut in i det sista och nu har jag äntligen fått tillbaka snuttefilten. Äntligen! Jag vågar inte ens föreställa mig vad Linus skulle ha tagit sig till om hans snuttefilt hade varit försvunnen för gott. Vet du vad, Carl? Nu har jag inte haft min snuttefilt. Har jag vant mig vid att klara mig utan den? Jag behöver den inte längre! Jag är fri! Var är min dumma brorsa? Någon har stökat till bland mina serier. Om det är Linus som har gjort det så ska jag ge honom stryk! Men å andra sidan... Credits! Det var det spelet. Jag höll på att säga att jag missade det spelet, men... Å andra sidan så har jag ju det inspelat, så jag har inte missat ett skit.
Som sagt, ja, det var helt enkelt, hallå. Det var alltså då som sagt snobben hitta snuttefilten Karl. Ett väldigt bra spel. Faktiskt spelet jag har njutit mest av att spela här på kanalen. Det är spelet jag har haft roligast när jag har spelat in. Och jag hoppas att det också märktes under gameplayet då. Så ja, nu har vi spelat hela det här spelet från början till slut. Man kan ju då också spela som Gullan. Det kanske jag också kommer göra någon gång, men det kommer jag inte göra inom den närmsta framtiden. Men om ni vill se mig spela igenom hela spelet igen fast som Gullan, så vi får se vad det blir för dialog då. Då får ni helt enkelt kommentera. Så ska jag se vad vi kan göra åt det. Men det var alltså hitta snuttefilten Karl. Ett väldigt bra spel. Och ett spel som jag är väldigt ledsen över att jag inte fick spela när jag var liten. För jag visste knappt om att det fanns. Men ja, det är som det är. Jag fick spela det första gången som vuxen istället. Så bra spel. Om det är... Ja, kanske lite det lättaste laget. Det enda som är lite krångligt i spelet. Det är de enda två som jag ser kan ställa till problem. Även för vuxna, det är då bussspelet. För man måste hela tiden vila på huvudet och för att orientera sig på kartan. Och också det här spelet. Det sista spelet är där man ska dra snobben försiktigt över runt trädet så. Något som jag inte hade klarat svåra nivån på den. Men... Vadå räkneuppgifter? Det står här på baksidan att man tränar på räkneuppgifter. Men jag vet inte, var det några räkneuppgifter? Det tror jag inte. Eller missar jag något? Mönsterigenkänning. Ja, just det. Ska vi se här då. Jämföra vad som står här på baksidan med vad man faktiskt gör i spelet. Problemlösning. Ja, det gör man. För det är ofta en massa problem. Mönsterigenkänning. Jag antar att man gör det i spelet där man ska välja rätt Linus med den här maskinen. Räkneuppgifter, jag vet inte riktigt. Är det någonting man måste räkna? Jag tror inte det. Jag är inte säker dock. Kartanvändning och sådana slags. Och just det, och det är ju då det här spelet med bussen. Utforskning och musik, det är ju Leonards spel och vänskap. Men om vi ska utvärdera lite då här. Vilket gör för att jag älskar det här spelet så mycket. Vad var det roligaste? Eller ja. Om ni har bara vill se gameplay så kan ni stänga av. Men om ni vill höra min utvärdering så är det bara att kika på. Men det bästa, det var ju då, vad var det? 6 minispel var det va? Det var ju då att man skulle fånga snobben. Det här spelet om man ska... hjälpa snobben Woodstock att ta sig upp i trädet. Jag vet inte riktigt varför, men musikspåret är den. Bakgrundsmusiken heter någon annan ballon eller någonting tror jag. Och sen är det också att man ska befria Pippika Pia. Man ska hjälpa Leona med musiken, hitta rätt Linus, målarspelet finns. Räknas filten som ett spel, för då blir det 7. Och det där köpcentret blir 8. Så 8 tror jag, minispel. Min favorit av de minispelen är ju... De flesta av dem är ju då lite för lätta för undertecknad. Det beror ju på att jag är så skillad va? Nej, men det beror på att jag är vuxen. Men jag måste nog säga att jag tror att... Ja... Pippi Gapia-spelet tror jag är... Eller nej, det är nog inte min favorit. Jag tror Leonards spel är en av mina favorit. Jag vet inte varför. Men... Fun fact, det finns ett liknande spel som Leonards i det här julkalenderspelet. Inplastad är den här just nu. Ronny och Julia. Men den suger tyvärr balle, så jag kommer inte att köra den i december i år. Men eftersom att jag misstänker att inte alla kommer se det här. Så ni som ser det här kan ju se det här som, eftersom att jag antar att folk har stängt av redan. Men ni som väljer att se hela videon så kan jag ju då ge er en liten specialare i form av lite... Lite teasers. Just nu så är det då slutet av oktober. Och om en och en halv månad ungefär så drar ju då december igång. Och då kan jag meddela att jag kommer spela minst 4
julkalenderspel. Jag kan ju visa några som jag har utan att avslöja vilka spel vi kommer spela. Men det är inte... Nej, jag har inga byxor. Men ni som kollar på det här kan ju då... Om ni kollar så kan ni ju då... Helt enkelt... jag har inte spikat, det är inte hugget i sten. Vilka jag ska köra än. Men så ni får ju gärna... Se till själv. Det är något av de här spelen som ni... Vi ser lite fler. Men jag har ju då Lasse-Maja 2006. Jag har En riktig jul. Jag har En decemberdröm. Jag har Diserot för sjömansmuss. Och så har vi Håkan-bråkan. Allans höjda paket. Julens hjältar. Ett av mina favoriter som barn. Fast jag måste medge att, själva animeringen ser lite creepy ut nu. Om man tittar på figurerna så ser det ju lite... Speciellt julhunden som tittar fram som en psykopat i bakgrunden. Och så har vi då Skygget i brevlådan. Och eller ja, sen har vi ju då... Jag har också De tre Greveholmsspelen. Och jag har... Kosmos-julkalendern någonstans här i hyllan. Jag kan inte riktigt se den just nu. Kan inte alls se den just nu faktiskt. Men den ska jag vara här i hyllan. Där är den. Och jag har också Tomtens julverkstad. Ett spel av... vad heter de? Young... Av Lars Leiban. Och så har jag också självklart Kaspar i Nudralen. Men det körde vi ju förra året. Så det kommer vi inte köra i år. Men jag har bestämt... Eller jag har nästan bestämt vilka spel vi ska köra. Och så har jag då Ronja och Julia också. Men jag har ju då... Och Petsen och Finnes ukehänder också. Och Petsens ljusspel. Men jag har ju... Vet ju fan vilka spel jag vill spela. Och jag har väl halvt om halvt bestämt vilka spel vi ska köra i jul. Men om det finns någon spel ni extra mycket vill se så får ni ju gärna skriva det i kommentarerna. Så jag är ju inte omöjlig. Det kanske ändrar att jag ändrar mig. Men ja. Det var då snobben. Hitta Snuttefilten Karl. Det bästa spelet jag har kört på kanalen hittills. Men det kan ha med att göra att jag älskar snobben. Så ja, vi ses igen nästa vecka. Med vad än jag spelar då. Så ses vi då. Hej då.